Nästa. Vilken ekvation har linjen som går igenom punkterna? Så har vi fortfarande y är lika med kx adderat med m. Det är vårt a. Så har vi för att leta efter k och m. Vi kan börja med k. Vi kan använda båda. Så har vi 5 minus 1. Alltså y. Och sen förändring i x då. 4 minus 2. Så har vi 4 genom 2. Så har vi 2. Så k är 2. Så har vi y är lika med 2x addera med m. Det är vårt redan. Och man kan använda en av dessa punkter. Jag väljer den här punkten. Det spelar ingen roll vilken punkt jag ska visa till er sen. Så har jag 1 är lika med 2 multiplicerar med 2. Addera med m. Så minus 4 där. Minus 4. Så har vi m är lika med negativ 3. Så har vi y är lika med 2x minus 3. Den här blir 0. Okej? Okay? Ska visa att om jag ska använda den här punkten, den, så får jag samma m. Så har jag 5 är lika med 2 multiplicerat med x är 4 addera med m. Så har jag minus 8 där, minus 8. Så den här är 0. Så har jag m är lika med negativ 3. Ser ni det? Okej, så ingen betydelse vilken punkt vill ni använda sen. Okej, för b nu då. Så tar vi b där. Så har vi k är lika med. Vi har ju 4 minus 1 genom 3 minus 9. Så har vi 3 genom negativ 6. Så har vi negativ en halv eller negativ 0,5. Okej, så har vi y är lika med negativ 0,5 x addera med m. Väljer vi den enklaste, kanske den här. Se. Så har vi 4 är lika med negativ 0,5 multiplicerar med 3 addera med m. Så om vi adderar båda med 1,5 plus 1,5, därför den här 0,5 gånger 3 är ju 1,5. Så den här är 0 hela där. M är lika med 5,5. Så vår funktion är y är lika med negativ 0,5x addera med 5,5.